De här jobbar med de här symbolerna som har varit viktiga i deras liv, och sen har de skrivit texter också och helt nya färger. Så de har jobbat på jättebra den här klassen. Men vad kul! Jag tycker det är viktigt i att det ska finnas och inte finnas. Det ska vara rättvis och inte. Det ska vara bra skolmat och det ska vara... Ja, tack så mycket! Jag måste fråga, har ni skolbibliotek? Kan vi få en sekund? Nej, det kan vi inte. Forskande blick. Vad kan jag anka där? Tack. Det är kallt om händerna.